idag så ska vi bleka den här tjejen. Hon ligger på en 8 naturligt. Det är lite ljusare längder. Och vi ska ljusa upp henne ordentligt så att vi kan göra våra färgeffekter idag. Nu ska vi blanda vår blekning och den jag använder idag är från Nook. Det är The Service Color Blue Bleaching Cream. Så det här är en krämbaserad blekning. Och så har vi deras väte här. Och då har jag valt att jobba med 40-volymen. Så jag har min våg här som jag sätter på. Och blandningsförhållandet till det här är... Man kan blanda det 1 plus 1,5. Upp till 1 och 4. Så jag kommer blanda den 1 plus 1,5 idag. Och då blandar jag 55 gram kräm. Ska jag blanda den med min visp här. Ska se, det är jättesvårt när man ska tilta skålen också. Eftersom blekningen är i krämform så är den superlätt att blanda ihop med vätet. Den blir liksom aldrig några klumpar. Och konsistensen på den här blir som lite tjockare typ av grädde. Så den är väldigt lätt fördelad. Så. Det blir lite som marängsmet. Och sen så får vi inte glömma vår Laplex. Sådär. Så, då är vi redo för att måla. Nu ska jag alltså ta min blandning och sen så ska vi applicera det på hennes längder. Så jag kommer kamma in det lite finare in mot botten så att vi inte får någon kant. Och då kommer jag börja med ett parti här. Så jag tar ändå ganska tunna partier eftersom nackhåret är lite glesare. Han målar hela vägen. Och så kammar jag in det lite, eller penslar in det lite mot botten så att det blir lite mer finfördelat in mot huden. Så man får ändå en hel ljuskänsla utan att kunden kommer uppleva en utväxt kant. Eftersom den inte blir helt rakt in mot botten. Och jag lägger på ganska tjockt här också. Eftersom jag vill att längderna ska bli helt genom ljusa. Och därför har jag även min paddel. Så att jag verkligen kan täcka hela vägen igenom. Nu har jag applicerat all blekning och jag har lagt meshespapper emellan. Så man kan se här under till exempel att det har börjat tagit jättebra. Som jag skrapar undan lite här så ska vi se hur det ser ut. Så ser ni att det är ljust och blont där. Så det har tagit jättejämnt och fint. Det ska verka klart bara. Så jag stänger här igen.
Så jag har tagit tunna passéer, jobbat mig igenom och handmålat in mot botten. Så att det blir lite snygg utväxt sen. Nu har vi sköljt det här och hon har suttit med Olaplex nummer 2. Färgen ser jättebra ut. Ni ser hur blond hon är. Och eftersom jag har balayagesatt den in mot botten så blir det en jättefin övergång mot hennes egen färg. Så att den blir lite mer synonym med hennes egen utväxt sen när den kommer. Den kommer se ljusare ut sen när vi torkar. Men nu ska jag skölja det här så ni får se hur det blonda ser ut. Som ni ser så är hon helt ljus i längderna. Så jag har fått det så ljus som jag vill ha det. Men nu kommer jag ändå använda lite silvershampoo på det här. Och då kommer jag använda en produkt som är från samma märke som blekningen. Oj gud vad ljus det var. Så. Det är alltså The Service Color No Yellow Shampoo. Så, nu har vi sköljt och torkat. Och så här ser det ut. Så det är jättefint in mot botten. Man ser ändå att det är lite olika slingor, men att det går ihop väldigt snyggt. Så det blir liksom ingen kant. Men man ser att hon ändå är ljusare. Så längderna är helt blekta. Så att hon är riktigt ljus. Så hon är blond. Och jag har inte nyanserat. Jag har bara använt silvershampoo.